till final efter det andra loppet också Oaks-uttagning. Beware Kronos tillsammans med Erik Adielsson. Vad tyckte du om insatsen? Ja, gjorde bra lopp. Det var visserligen ganska fint för oss andra utvändigt och kunde sitta kvar, men hon gjorde bra. Upploppet ner, gick hon som du förväntade dig? Ja, jag ska säga att jag hade nog några meter innan, men jag fanns ju inte chans jag skulle nå på Björn, så att det var bara att vara säker på att man var tvåa. Men det är liksom inte 20 meter, men några meter var det ena. Grattis! Tack.